klockan var väl sex. Jag gick mig ut att ta en promenad i våran stad. Jag började på Östra Köpmangatan 26. Sen gick jag norra Smedjegatan upp på promenad. Sen svängde jag till vänster och var vad jag vill då. Jag ställer denna frågan till er som nu hör på. Jo, jag var förstås på Fortifikationsgatan. Sen gick jag ner för Drottninggatan, klockan var väl då. Vad var den? Jo, den var väl cirka 6:22. Sen kom jag ner till Kungsbron och vad fick jag då se? Ja, det var inte något särskilt, så jag vandrade vidare. Jag gjorde höger, vänster, om och framåt, marsch och halt. Och när jag tittade upp så såg jag Rosenboms gestalt. Jag var förstås vid Amiralitetskyrkan. Så gick jag ner för Vallgatan, passerade några träd. Och plötsligt kom en bil och sedan körde den igen. Efter Kormans backe kom jag fram till, jo vadå? Vad var det jag kom fram till klockan 6:52? I vilket fall så vände jag på klacken och med språng. Jag rusade tillbaka hem och diktade denna sång. En hyllning till Karlskronas underbara stad. Ta-da-di-ra-di-da-di-da-o, ta-ra-di-da-i-di-da-o, ta-ra-di-da-i-di-da-o, ta-ra-di-da-i-di-da-i-di-da-i-di-da-o.